Kära dagbok. Vissa dagar är bara katastrofala. Och dagen idag börjar verkligen så. Katastrof nummer ett. Vaknade inte av klockan. Jag skjutsade dig till nationaldagsrepetitionen. Sen skjutsade mamma dig till mormors födelsedagsmiddag. Katastrof nummer två. Glömt mormors födelsedag. Du kan väl i alla fall fixa ett kort. Och sen? För en olycka kommer ju sällan ensam. Åh nej! Vadå? Min mobil! Så, om det är en sån dag för mig idag, tänker jag hålla mig cool tills den är över. Jag vaknade och var så sugen på mangosorbet. Emma, jag kan inte. Jag har så mycket läxor idag. Jag frågade inte om du skulle följa med mig. Det är jag som är sugen. Du behöver inte hålla skeden åt mig. Förlåt, det var det. Jag kan inte hitta min engelska läxa och jag är ganska säker på att jag lämnade den här. Eller lämnade jag den i stallet. Ja, vi ses sen. Mamma, har du sett min röda skjorta? Den var här, jag vet det. Jag hängde upp den igår kväll. Den röda med kinesiskt mönster. Jag lånar den. Det var fest igår kväll och du sov. Jag vill inte väcka dig. Så du kom bara hit och tog den? Du är arg, eller hur? Idag repeterar min skola inför nationaldagsparaden. Och min röda skjorta är på andra sidan jordklotet. Okej, så du behöver en röd skjorta och det är den enda du har? Min skola ska formera sig som Singapores flagga. Jag tror jag kommer sticka ut i ett hav av 1200 röda skjortor. Tror inte ni det? Okej, jag har en röd skjorta hemma. Jag kan skynda hem och hämta den. Det handlar inte om den röda skjortan. Wow, det var det jag trodde det här handlade om. Det är bara det att om det här var ett normalt sovrum och det där var en normal dörr så hade ni fått vänta till imorgon och då skulle ni knacka. Men det är det inte, för vi har ett chattrum. Och nu ser ni på mitt rum som en tågstation. Och den röda skjortan, det är bara... Förlåt mig. Jag låter helt skruvad, eller hur? Jag har bara för mycket att göra. Som vanligt. Du, skjortan är tvättad och håller på att torka. Ska jag hämta den? Tack. Det är inte likt Jackie att få spela över lånade kläder. Du hörde henne. Det handlar inte om skjortan. Hon har bara för mycket just nu. Det är allt. Ja, men bäst hon chillar ner rejält. Annars kommer hennes huvud explodera innan vi ens hinner till första elimineringsrundan. Vad är det? Jag kom just på hur vi kan hjälpa fröken Jackie att slappna av. Så vart ska du? Du står nu, Jakob. Du kan läsa kartor. Vem ska följa med? Någon som behöver ett break. Någon som behöver komma bort från läxor, tvätt och jobbiga storebröder. Små, jobbiga småbröder. Jag pratar inte om mig. Du, om mamma och pappa frågar så är jag ute och fixar några grejer. Pappa, kom igen. Vi ska äta det, inte måla av det. Vem försöker du impa på? Jag försöker inte impa på någon, pappa. Så du ska inte ut med någon kille? Nej! Strunta i det som står i lyckokakorna då. En picknickkorg. Toppen. Nu börjar du bara leverera en pigg Jackie Lee. För enkelt. Nej! Vad menar du med nej? Jag menar nej. Som är svar negativt, inte möjligt, kommer inte hända. Jag är ledsen att behöva göra det här, Jackie, men jag tror att du är för stressad för att veta ditt eget bästa. Vad är du ledsen över att behöva göra? Att de ger sig någon genom cyberrymden mot deras vilja, det är ju helt... Det är som kidnappning! Är ni redo? Redo? Kom igen! Skulle någon kunna tala om för mig vart vi är på väg? Det är en överraskning. Okej, jag behöver faktiskt inga överraskningar. Jag vill veta vad som pågår. Jag ska kunna hjälpa dig, Jackie, men jag har lovat att inte säga någonting.
ses på mötesplatsen. Tack pappa. Tack så hemskt mycket. Hur långt bort ligger mötesplatsen? 2 timmar. Snälla, säg att du skämtar. Vi skämtar inte. Här är din rygga. Allvarligt, nu får ni säga vad ni håller på med. Ja, snart kommer du få veta, Jackie. Gå bara 20 minuter på den här stigen, så ser du. Hon är inte så glad, eller hur? Nej, hon är inte glad. För ni har tagit henne till andra sidan jordklotet utan att kolla om det var okej med henne eller inte. Nu är det som med skjortan igen. Om ni hade tagit er tid att fråga? Nej, det är inte okej. Det är bara det att det verkar lite stressat. Så vi tänkte att vi ska hitta på något avstressande åt dig. Det enda problem jag har just nu är att jag inte har tillräckligt med tid. Och ni fixar en 2 timmars hike i bussen. 2 timmar som jag inte har. Fattar ni inte det? Så tala om för mig hur det här kan vara avstressande. Du har rätt. Det var en korkad idé. Det var inte korkat. Ni kollade bara inte om jag hade tid eller inte. Jag vet, och jag är ledsen. Jag vill bara hjälpa till. Om vi ökar tempot så kan vi vara på mötesplatsen om en timme. Fortsätt ni. Jag plockar ihop och kommer sen. Men vad gör hon? Fotmassage vid vattenfallet. En picknick vid vattenbrynet. Kuddar och tidningar. Men hur fick hon hit allting? Hon kom hit tidigare så det kunde bli en överraskning. Hej, pappa, det är jag. Ja, vi ändrat planerna lite. Kan du komma och hämta oss? Ja, vi kommer om 10 minuter. Tack, hejdå. Du har verkligen ansträngt dig. Ja, som du sa, vi skulle ha frågat först. Jag önskar att jag kunde säga att vi stannar. Men jag har verkligen inte tid. Jag blev inte galen förut utan anledning. Det är lugnt, Jackie. Jag fattar, okej? Pappa är redan på väg. Du är hemma om en halvtimme. Tjejer, vad tidiga ni är. Hade ni kul? Så kul alltså. Jag ska... Ja, dra ni. Hej då. Hej då. Det måste ha hänt något riktigt dåligt. Jakob, du kanske ska... De kanske har slagits med varandra. Au! Hon sparkar mig! Nu vill jag att du börjar äta. Ledsen mamma, jag är inte så hungrig. Jag går till mitt rum. Okej. Okay. Vill du att jag påminner dig om den där engelska grejen du har till imorgon? Den hade jag helt glömt bort. Jag vet inte ens vad jag har pappret. Okej, men kommer du ihåg vad du hade det senast? Ja, men jag kommer ihåg vad jag hade det senast så skulle det inte vara försvunnet. Jag vet vad det är. Jag läste hos dig för några dagar sedan och jag har kollat överallt utom under din säng. Okej, så... Så nu knackar jag på din dörr. Jag vill inte storma in i ditt rum som det är en tågstation. Jo, gör det. Åh, så nu går det bra, minsann. Allt är bättre än det här. Jag vill bara att vi ska bli vänner igen. Okej. Jag kommer storma in i ditt rum och leta efter pappret. Okej? Bra. Hoppas hitta det. Det hoppas jag med. Okej, vi ses imorgon. Feel like
Frukost med din mamma och pappa, så jag smög förbi. Vad är det som har hänt? Inte mycket, jag ville bara andas lite fräsch hamburgluft. Du är nog den sämsta lögnaren jag någonsin träffat. Tack. Kom då, följ med så pratar vi lite. Jag vet inte. Jag menar inte att titta i den, den typ bara hoppar på mig. Ali. Ali, skärpning. Du tog dig hela vägen hit för att prata med mig. Vad stod det i dagboken? Det stod... Jag klarar mig bättre utan dem. Emma och Ali är såna losers och jag borde bara dumpa dem. Va? Det var så det stod. Jag kan inte fatta det. Jag kan inte fatta att de tycker så. Hur kan man skriva så där bakom ryggen på oss? Och varför? Det är Jackie. Påminner oss att repet börjar en timme tidigare. Jackie? Hon avslutar med en puss. Så, vad ska vi göra? Jag vet inte. Jag är en sån loser. Vad tycker du? Jag vet inte heller. Men jag kan inte tänka mig komma till repetitionen och låtsas som ingenting har hänt. Okej, vi har fortfarande 2 timmar på oss. Jag måste ta mig hem, men vi ses där. Eller inte. Förlåt. En häst, dräktig. Där hemma, i Australien. Jag pratade med pappa och han var helt uppspelt och det spelar ingen roll, va? Förlåt att jag ser. Har Emma också djurproblem där hemma? En ängslig kanariefågel, förstoppad hamster? Jag ringer. Hon har stängt av. Varför har hon gjort det? Antar att ni två kan börja värma upp så länge. Och om Emma inte dyker upp får ni väl köra 50 minuters fitnessträning. Vad är det som har hänt? Tjugofem, tjugosex, tjugosju, tre och fyra och håll och igen. Åtta. Och 9 och 10. Okej, byt plats. Bra jobbat. Okej, då slutar vi. Hälsa Emma att jag förväntar mig en bra ursäkt. Och har hon inte det får hon hitta på något. För hon har använt upp er kvot. Vad menar du? Skolkar hon är ute. Brukar man inte få 3 gånger på sig? Med mig får ni en. Det här är inte likt Emma. Hon brukar högst vara 2 meter från sin mobil. Du, jag måste kila. Redan? Dräktigt stor. Vadå, det är sant. A better friend than you will never find. Emma? Don't say goodbye. Don't say-
verkar som allt förändras, men... förändringar behöver inte alltid vara dåligt. Ja, okej. Okay. Ibland är det inte så kul. Men du, klandrar inte mig? Inte mitt fel att du är dräktig. Så det är sant. Hästen är dräktig. Ja, jag kunde inte tänka på något annat. Jag vet varför Emma inte kom till träningen. Hon var för upptagen med att försöka stjäla min kille. Ursäkta, Nikolas? Nej, det är löjligt. Jag var där, Ali. Jag såg det med egna ögon. Hej! Hej, har det hänt något? Nej, det skulle jag nog inte säga. Okej, okay. Jag tänker nog dra. Jag ringer dig ikväll, okej? Okay? Ut med det. Du, jag vet att dagboken var hemsk. Men det där. Så behöver du väl inte göra. Vad pratar du om? Dig. Stöter på Nikolas, bara för att reta Jackie nu. Va? Hon såg er i morse. Och om du undrar om det funkade, så är hon jätteledsen. Vet du, jag kan förstå att Jackie missuppfattar det hela. Men du, Ali, du bara antar att jag är en sån tjej som försöker stjäla någon annans kille bara för att såras, utan att ens fråga mig. Det lät inte som att det fanns något att ifrågasätta. Alltså, hela den där bästa vänner-grejen funkade när vi var i Singapore. Men nu när vi är hemma, tror jag bara att vi lurar oss själva. Kära Ali och Emma. Jag kan inte fatta att jag skriver här. För jag trodde vi skulle vara vänner tills vi blev gamla och rinkiga. Det kanske bara var önsketänkande. Jag kan inte förstå hur allt kunde bli så fel så fort. Men om ingen av er kan komma på hur vi ska fixa det, får vi väl bara inse fakta. Om du inte kan bygga en bro och ta dig över, är du kanske inte redo att resa? Och en sak som vi måste klara av är danstävlingen. Michelle borde inte behöva betala för våra misstag, så vi måste nog låta henne få veta så hon hittar några andra att träna. Ali, måste du? Det är lustigt. Jag trodde det skulle kännas värst för mig. Men det värsta är att Kelly... hon kommer gå runt och tro att hennes totala losers teori var sann. Åh, nej. Nej, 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 nej. Emma! Du måste vakna. Emma! Emma, jag menar det. Du måste vakna. Robin Hood. Ali! Ledsen, men nu har det verkligen hänt något. Jobbat snyggt. Hej Jackie, men vad gör du här idag? Ah, äntligen. Så har du kommit på en bra förklaring? Kan du vänta lite? Vi behöver klura ut om vi fortfarande behöver en förklaring eller inte.
Kelly gör mig galen. Hon försöker desperat komma på hur hon kan förstöra vår chans i tävlingen. Idag kom hon på den galnaste idén någonsin, att... Det här är den delen jag läste. Jag klarar mig bättre utan dem. Emma och Ali är såna losers, och jag borde bara dumpa dem. Wow. Jag kan inte fatta att ni trodde att jag menade. Och jag kan inte fatta att du trodde jag försökte stjäla en kille bara för att ge igen. Jag såg er. Du såg Nikolas ge mig en kram. För jag hade precis förlorat en av mina bästa vänner. Jag kan inte fatta hur allt kunde bli så här fel. Vi säger så här. Kan vi komma överens om att bara vattentortyr kan få mig att överhuvudtaget skriva något dåligt om er i min dagbok? Okej? Okej. Och att någon måste ha slagit mig i huvudet med en hockeyklubba om jag så mycket som blinkat åt Nikolas håll. Okej. Och jag måste helt ha tappat förståndet om jag någonsin försöker hjälpa Jackie att slappna av igen. Okej. Ni skulle nog inte kunna tvinga mig slappna av även om ni ville det. Varför inte det? Jag skrev något väldigt dåligt idag. Kära dagbok, helt otroligt vad ledsen jag är. Åh nej. Det känns som om något fattas utav tjejerna. I morse bad jag Josh att formatera om min dator så fort han kunde. Vad är det för idé att ha ett chattrum om det inte finns någon att dela det med? Har någon av er Einstein kört talas om mobiler? Men för 2 timmar sedan skulle jag ju ta bort det. Tja, vad kan jag säga? Jag har ändrat mig. Jag tror det här funkar. Okej. Det är en capoeira-lektion om 10 minuter. Åh, ja! Och beachvolleyball om 3. Nej, jag kan inte göra något av det. Några goda vänner sa att jag behövde vila ut, så... Det är precis vad jag kommer göra.